Det känns jättebra. Inspirerande och ska bli spännande att testa på en ny klubb här efter 6 år i Åtvidaberg. Jag läste lite grann att Åtvidaberg ville förlänga, Norrköping ryktades och var intresserad. Hur kommer det sig att du valde ÖSK till slut? Nej, jag har fått ett bra intryck av ÖSK och pratat på det med tränarna och sportchefen. Och de har gett ett jättebra intryck och spännande satsningar som är på gång, så det var ganska enkelt beslut till slut. Nu skulle du beskriva dig själv som fotbollsspelare då? Ja, jag är väl ganska placeringssäker och bra, läser spelet hyfsat. Trygg med bollen och okej på huvudet. Vad tror du att du kommer kunna bidra med under 2014 och framåt? Nej, men det är väl de egenskaperna jag sa precis nu. Och förhoppningsvis vara en ledare i laget, i alla fall på planen. Tycker jag om att styra och ställa och snacka mycket med mina lagkamrater. Så det är sådana bitar man får plocka fram. Spelade 25 matcher för Åtvidaberg förra året i Allsvenskan. Hur skulle du beskriva den säsongen? Den har varit helt okej, tycker jag. Framförallt på våren för egen del. Sen, och för laget också. Vi hade en lite tyngre här på sensommar, men vi gjorde en jättebra säsong överlag och tog 40 poäng till att bli ett slut. Så ja, vi är jättenöjda med den säsongen. Om du blickar framåt, vad har du för förväntningar för 2014 då? Ja, det är stora förväntningar. Det ska bli jätteroligt att dra igång här i december med Örebro och förhoppningsvis kunna etablera Örebro i Allsvenskan och sen sikta ännu högre. Om vi tittar på ÖSK fotboll, vad vet du om klubben? Ja, jag vet inte, jag har inte sett så många matcher i år tyvärr, men det är väl en stor anrik förening och mycket fans och lite större stad mot Åtvidaberg, så ja, det ska bli spännande.